Ja. Det här har jag hatat själv på idag på Twitter. Vad är bra innehåll? Jag skulle vilja att vi pratar om vad bra innehåll är på riktigt. För alla säger det. Skapa bra innehåll. Okej, då gör jag det då. Jag ska också säga att många av våra kunder, det är så här tvättmedel, choklad, mjölk och något jättekonstigt elbolag som har någon jättespecifik marknad. Det är ganska svårt då att tänka så här, vad är bra innehåll när jag från min ledningsgrupp måste nå ut med att, ja, ni fattar själva vad det nu kan vara, det här nya tvättmedlet med rosdoft. Det är svårt. Men grunden är, titta mindre på vad du vill säga och mycket mer på vad någon annan vill höra. I sociala medier, men överlag, så är det så att ska du få någonting gratis, alltså, då måste du utgå mycket mer ifrån det. De allra flesta konsumenter skiter i de allra flesta företag. Och grunden måste vara, du får inte ut det för att du lägger ut det. Jag tycker att, det får ni ta med en nypa salt eftersom jag representerar det jag representerar. Men det är så jävla omodernt att tvinga på folk reklam. Och det är det de flesta fortsätter göra efter, och nu digitaliserar vi, nu köper vi banner ads och pre-rolls på YouTube som alla bara väntar på att man ska kunna klicka bort. Jävligt omodernt. Och utgår inte från det här. Ja, jag tror Komvik är här kanske. Är du här? Han kom inte, vilken tur vi har. Komvik har vi jobbat med tidigare. Komvik är väldigt köpt, det kan ni hålla med om. De tapetserar stan, det går inte missa. Det är Pressbyrån, ni vet, hela the works. Det går inte missa. Ganska kul reklamfilm, liksom. Det är någon snubbe, kan inte prata svenska riktigt, det är jättekul. Det här var deras julkampanj. Bli kund, få julklapp. Alltså, det är inget fel i det. Det är en jättestor och jättekänd reklambyrå som har hittat på det där. Men det här är ju inte content marketing. Det här kan aldrig funka i sociala medier, för det här är priserbjudande. Då tänker man att så här, oh, nu ska jag dela det här för det är så himla fina färger, eller det är så kul, eller den här Karim är så festlig. Det kan aldrig, det här har inte utgått ifrån att man har lyssnat på vad någon annan vill höra. Det här är bara vad de vill säga. Ja, med det sagt så fick vi det här i knät då. Hur tar ni ut det här i sociala medier? Det här är en av de grejer vi gjorde. Vi kollar lite stund bara. Hej. Hej. Kan du hålla den här? Vill jag inte fan klar? För jag har gjort den själv så den är jättegod. Tack. Är det säker? Ja. Vill du ha pepparkaka? Inte. Bjuder du på den? Ja. Vill du ha en? Är det bara choklad? Ja. Vill du ha lite? Om det är okej. Ja, men såklart. Det är så kallt ute nu. Ja. Vill du ha? Nej, så fast det går. Fortsätt. Vill du ha choklad? Skål. Skål. Det här är en annan kund till oss. Som har gjort också det som jag tycker jag ska återkomma till är en jävla dödssynd i sociala medier. Gör inte samarbete med välgörenhetsorganisationer och försök att vinna billiga likes på det. Det är så dåligt. Jag kan säga att de som klarar den, det är bara för att ni har en dålig strategi för att få ut det här, så att ni inte får ut det tillräckligt brett för att få tillräckligt mycket skit för att ni ska tycka att det är dåligt. Det är för det enda man får det så här, jaha, bara 100 kronor, varför ger ni inte 100 000? På Fiat, så vi tvingades göra det här för några år sedan, då fick vi alltså 50 personer som var så här, varför lägger ni inte ner hela jävla fabriken bara, hatar ni barn med cancer? Det är inte en bra strategi. Ja. Det vi gjorde är en kampanj som kallas för jag-känsla. Och här, nu står jag då och säger att jag är rätt och alla andra är fel. Det är lite typiskt mig. Men det vi gjorde är att vi startar i ett socialt ställningstagande. Någonting som andra människor kan hålla med om. Jag tycker också så här. Det är ingen annan som tycker att bli kund, få julklapp är någonting. Förstår ni ansatsen att det inte funkar? Här tar vi ställning för att vi tycker att det är en förjävlig mediebild av kvinnor som tränar och kämpar med sin vikt, och framförallt hälsosamma kvinnor. Hälsosamma kvinnor i media, det vet ni säkert själva, det är 17-åriga elitdansare i Nike Dryfit. Det ville vi vända på. Jag ska bara visa ett kort exempel på vad vi gjorde, sen ska jag säga vad som hände.
här, det är att vi börjar i det. Vi köper absolut media i det här också. Media, det är inte gratis att sprida det här. Sen, eftersom så många hakade på det här, så fick vi också viral spridning, som ju alla beställer. Comviq beställer också viral spridning på Bli kund få julklapp. Ni förstår ju att det inte går, va? Det här är ju bara ett exempel. Jag ska säga det, att vi driver det här på alla plattformar. Det har ingen betydelse, det är alla plattformar där våran målgrupp är. Snapchat, Twitter, vad ni vill. Även köpt media, men det måste ha en potential att också få spridning som inte är köpt. Ja, det här är andra exempel. Det här är min favorit, men det är bara för jag älskar amerikansk reklam. Den har ni sett. Run Like a Girl, Real Beauty på Dove. Den här tycker jag är jättebra, men det här är ett jävligt dåligt exempel, för det är välgörenhet. Då har man, sitter man på ett välgörenhetsbolag, så kan ni sitta och mysa nu, för ni kan göra vad som helst. Den där är också väldigt bra. My Dad's Chevy, eller vad det är. Min poäng med det här är att så här, alla bara ja, men det där är så amerikanska kampanjer, de är jätteköpta och så vidare. Men de börjar i det jag säger, att det börjar i ett socialt ställningstagande. Vi tycker som ni, tagga in i något som människor redan pratar om, istället för att försöka få människor att prata om era produkter, för det kommer inte att gå.